Ja, annars kan ju fred... Kvittering efter dryga kvarten. Tony Koivisto är uppe på den där bollen och gör 1-1 efter 17 minuter. Det tog bara några minuter till innan det var dags för sydafrikanen Nomvete som är snabb, det vet vi. Ja, vi spelade 2-1 för Djurgården i den här matchen. De vann den och Göteborg spelade oavgjort. Och då är det mästarna Djurgården i topp.